Kör man från Göteborg och 131 mil upp i landet kan man komma till en liten by som heter Pålänge. Fortsätter man sedan in på en grusväg genom skogen ett par kilometer så anländer man till en stuga belägen ett stenkast från Bottenviken. Och just denna resan gjorde jag och Lisa under några av semesterns sista dagar. Stugan tillhör familjen och byggdes av farfar på 70-talet och användes i många år som en plats för farmor att bo på då hon besökte sina syskon i Pålänge och numera som en sommarstuga för farmors barn och barnbarn. Trots den långa bilresan så var jag och min familj här minst en gång per år när jag och mina bröder var små. Så här huserar några av mina finaste barndomsminnen. Det var några år sedan jag var här sist, men alla minnen är fortfarande kristallklara. Varje liten vrå i och runt huset har en historia. Jag minns inte bara alla ljusa nätter, blåbärslila fingertoppar, de aldrig sinande fikastunderna hos alla släktingar eller för den delen alla mygg. Jag minns också farmor. Hon finns i varje ljusstake, broderad tavla och tekopp. Här finns även bilder på alla barnbarn och jag är väldigt nyfiken på hur resonemanget gick till vid valet av bild på mig. Nåväl. I stugan står tiden still. Här lever man som farmor gjorde. Tvättar sig gör man i havet där man också hämtar diskvatten. Toa finns i form av utedass. Längs med stigen till den lilla stranden kan man plocka både åkerbär, kantareller och blåbär. Jag hittade en, av priset att döma, gammal bärplockare som säkert plockat och kommer plocka många liter med bär i sina dagar. Vi har levt stugliv i högsta grad kan man säga. Vi har spelat brädspel, ätit enorma mängder pannkakor, spionerat på älgar och plockat litervis med både bär och kantareller. Usel internetuppkoppling, det är inte helt fel.